Det kom ett mejl till oss på Svanen från en kille som har ett problem som många känner igen sig i och som vi gjort en film om. Och som vanligt så är det inte killen i filmen som har skrivit mejlet. Hej Svanen. Jag är en kille på 11 år som inte vet vad jag ska ta mig till. I naturkunskapen i skolan pratar vi ofta om miljön och att det är dåligt för miljön att tvätta bilen direkt på gatan. Vår lärare säger att farliga ämnen rinner rakt ut i haven och i våra sjöar. Och det här har jag pratat med mina föräldrar om och försökt få dem att tvätta bilen i en biltvätt istället. Men hej gubben! Hej! Men de lyssnar inte och säger att det är för krångligt. Att de redan använder miljövänliga produkter och att smutsen ändå hamnar i ett reningsverk. Men mamma, jag har ju sagt till dig! Sluta tvätta bilen hemma! Sluta! Men vadå då? Släck, jag blir blöt! Men, vad gör du Hugo? Men Hugo, kom tillbaka! Snälla Svanen, hur ska jag övertyga min mamma om att börja tvätta bilen på ett miljövänligt sätt? Hej, du har faktiskt helt rätt. Det är jättedumt att tvätta bilen direkt på gatan. En bil som fultvättas, som vi kallar det, släpper ut 10 gånger så mycket skadliga ämnen som en bil som tvättas i en svanmärkt biltvätt. Men dina föräldrar är långt ifrån ensamma om det här beteendet. I Sverige tvättar vi bilen 30 miljoner gånger per år. Och hela 20 miljoner de här gångerna så tvättas bilen på gatan. Mm. Det är jättebra att dina föräldrar tänker på att köpa miljövänliga rengöringsprodukter. Kanske sitter det en liten grön svan på flaskorna. Men faktum är att det inte är bilschampot eller vaxet som är de verkliga miljöbovarna, utan det är de här läskiga ämnena som redan finns på bilen och som rinner ner i dagvattenbrunnorna och ut i hav och sjöar när bilen tvättas. Alla de här tvättarna ger upphov till utsläpp av kadmium, koppar, zink, bly, krom och nickel. Men det behöver inte vara så här. I en svanmärkt biltvätt blir eran bil skinande ren trots att högst 90 liter vatten används. Och utsläpp av de här farliga ämnena minskas med upp till 90%. Så säg till dina föräldrar att om ni kör till en svanmärkt biltvätt så skyddar det sig också från att komma i kontakt med alla metallpartiklar och bensinavlagringar som kan fastna på huden eller andas in i lungorna. Och ni kan ägna er åt roligare saker istället. Lycka till!